Måndag 11 november 2019. Fågeljakt. En dag här. Får se om det händer någonting. Första snön har kommit. 5 cm ungefär har det kommit, ungefär 7-8 grader kallt. Mycket trevligt. Mycket trevligt. Vi får se om jag hittar igen någon fågel här. Jag hyser ingen större förhoppningar, för det har varit väldigt dåligt med fågel här i höst. De har varit väldigt lokal, men inte några jättekullar inte. Men det är fint väder, helt vindstilla. Lite solmoln. Och ja, det ska bli trevligt. Det blir väldigt trevligt. Och ute 3-4-5 timmar kanske. Får vi se, jag har inte riktigt bestämt än vart jag ska gå någonstans. Men något roligt blir det. Jag ska väl gå av de vanliga myrarna. Och de vanliga vägarna och kraftledningen. Sen så får vi se vad jag gör. Nu har jag gått av den här vägen här och kraftledningen lite grann och inte sett någonting. Jag har inte sett någonting i höst här heller, men jag kan inte begripa varför de så... Ibland så sitter de... Det har varit annat år ungefär. Ibland så sitter de här i kraftledningen en hel vinter. Alltid. De satt här alltid förra året. Året före där, då satt de bara in i skogen på ett ställe, väldigt lokalt. Nu ska jag bege mig ner till bilen igen och ta en kopp kaffe, för nu vart jag varm. Jag har väl gått kanske i en halvtimme, tre kvart kanske, eller något sånt. I blandad terräng, väg och kraftledning. Nu ska det bli gott med en kopp kaffe och lite vatten. Nu ska jag åka iväg ditåt, bakom mig, däråt. Då ska jag åka förbi några myrar och försöka gå av dem. Kika om de kan sitta där. Det är två myrar de brukar sitta på. Ändra så sitter de på den ena eller också sitter de på den andra. Jag tänker inte säga namnet på dem. Men... de som jagar här uppe vet ju vart det är. Ja, nu har jag bara några 100 meter kvar. Nu ska jag dricka lite kaffe och fundera. Sådär, nu är jag på ett annat ställe. Ska vi gå upp på en myr här. Se ifall de sitter där. Jag var på en annan myr där nere här, men där ville de inte vara idag. Vi ska se vad som händer här uppe. Jag ska sätta mig och spana uppe lite här. Och ta det lite lugnt. Jag är fortfarande svettig. Den första promenaden. Men ja. Får se vad de är här uppe. Jag har inte hört något spel än, men kanske hör dem när jag kommer upp. Hoppas det.
Jag tror jag ska sätta mig framför. Eller framför. Ja, framför det där tornet. Det finns en liten stubbe där som man kan sitta på. Jag ska sätta mig och lyssna lite grann och spana lite. Får se. Ja, nu såg jag att det kom en. Det kom en orre flygande mitt rakt emot mig här. En ensam orre. Som var runt. Ja, var runt skogstappen här. Jag ska försöka smyga mig fram på den där och se. Om man träar bara runt omkring här. Men, ja. Spännande. Ja, ja. Bara rakt framför mig så här nu. Jag vet, den kan vara 200 meter. Så har jag en tjädertupp på en tjäderhöna som sitter i en tall här. Jag ska försöka komma ut lite bättre. Så att jag har lite buskar nu. Jag ska ställa ner kameran här så jag inte har så jävla mycket grejer på mig. Vi får se då. Den där jävla orren där han är ju bara borta han. Men de där två, de verkar sitta väldigt tryggt. Så att, ja, jag ska smyga fram 10 meter till här. Jag ställer kameran här. Får se var fan jag hamnar någonstans. Sådär, vi ska försöka smyga på de här och få av med bössa och ryggsäckar. Tror det gick bra. Det var inte tjädrar. Jag tror det var en höna jag sköt på. Jag tyckte hon var brun så att. Vi får gå fram och titta vad det var. Helt enkelt. Hoppas jag kommer ihåg vilken tall det var i. Det var. Ja, så här istället. Det var 161 meter. Så det var inte så drygt. Och batteri i avståndsmätaren i kikaren är slut. Så när jag låg där då. Och jag tog inte med mig ryggsäcken naturligtvis. Den lämnade jag ju. Och kröp alla fyra då 15 meter i snön. Och i blötan. Och när jag kom fram så. När jag började sikta på dem så. Ja, då var ju batteri slut i kikarsiktet. I avståndsmätaren där. Och vanlig avståndsmätaren hade jag i ryggsäcken. Inte på mig eller. Då fick jag smyga tillbaks. Hämta den. Och så fick jag smyga tillbaks igen till bössan då. Och mäta. Det var lite väl drygt. Och titta själv liksom. Jag misstänkte att det var 200. Men hade det varit. Hade jag gissat på 200, då hade jag skjutit över. För det var bra, jag tog den där chansen. Och smög tillbaks. Oh, stötte jag en gran där då. Hej, välkommen tillbaks. Så när jag, det var ju därför det tog sån tid innan jag sköt. För jag hade ju sån jävla puls när jag kom tillbaks. Allting bara skakade i kikaren. Men. Ja, efter jag hade lugnat ner mig någon minut där så valde jag en som satt bra. Jag hade tänkt att valt den till den som satt lite längre upp till höger först. Men då kröp den undan och gömde sig liksom bakom där så att fick ingen bra läge på han. Men den andra fick jag jävligt bra läge på. Jag tror det var den här tallen. Hoppas hon ligger här. Jag tyckte hon ramlade i alla fall. Här ligger hon. Oj.
Ja. En liten höna. Jag vet inte fan om han var såg soppig invändig. Dog precis i bröstet. Ja. Men kul. En liten höna. Och den andra åren. Jag vet inte om jag ska smyga på han, men kan ju prova i alla fall. Jag vet inte vart han tog vägen. Ja, vi kan testa. Ja, hur som helst ska jag börja smyga bort här efter myrkanten. Det är liksom en liten skogsdönge här som jag brukar sitta i och locka på dem. Men... Åh, nu var det bra. Nu ser jag till och med. Hej! Ja, jag får... Jag ska smyga fram lite försiktigt här och se vad som händer. Det här verkar inte vara någon mer fågel hemma här eller, men jag ska göra en sväng till bort över här, så att jag har inte gått så jäkla långt, eller jag har bara gått kanske 400-500 meter från förra stället. Jag satt och fika, så att ut på en lite längre bort här. Kolla ifall de sitter. Det är en kraftledningen går borta, så jag ska försöka komma ta mig dit bort. Den där orren som jag såg, han vet fan vart han tog vägen någonstans. Men det är inte så jättemycket fågel i farten, måste jag säga det. Och ändå så är det så otroligt fint väder. Nu har jag gå nu någonstans. Det såg sumpigt ut här. Jag vill inte gå ner i någon jävla surhål. Eller. Det här har jag gått ner med förut nämligen. Förstörde hela dagen för mig. Jag ser kanske 200 meter fram, så är det väldigt många talltoppar som är bar från snö. Och snöfall har ju kommit i natt, så att de har nog suttit här till morgon, vet du. Så att de är i faggorna här. Frågan är ju vart. Nej, det var tomt här. Så nu ska jag bege mig tillbaka till bilen, samma väg som, eller jag ska ta en liten slinga runt här i ett annat spår, men det blir på samma myr fast i en annan myrkant. Se ifall det ska locka lite, får se. Jag har väl kanske 700-900 meter kvar till bilen, svårt att säga, men ungefär. Diffa ungefär på 300 meter, den där 700-900, fan vad. Härligt. Jag har ingen aning om. Det är bättre att säga att jag har ingen aning hur långt det är till bilen.
Ibland så säger jag såna här konstiga saker framför kameran. Kan inte hjälpas det eller? Så. Då kommer ner till bilen. Såg ingenting på vägen ner. Tyvärr. Nu ska jag ta en paus. Dricka lite vatten. Hänga om med säcken. Och bara ta det lugnt. Så jag måste... Jag har bara ett batteri också till den här kameran. Så att jag vet inte hur många minuter jag får. Måste kolla. I 10 grader kallt. Jag hade ju sett fel. Så nu är det ju 10. Men fortfarande är det jäkligt fint. Ja, jag ska ta en paus här i alla fall. Och kanske upp en eld och vila lite. Så där. Ja, nu har jag gått av 2 myrar till. Helt dött. Ingenting. Jag har inte filmat någonting där uppe för att... Det blir bara vyer. Och det har ni förmodligen sett, kommer ni förmodligen att se mer av det i den här filmen. Det blir mest vyer. Men det har varit, nu ska jag, det har varit en fin dag. Jag tror jag ska packa ihop nu för nu börjar klockan bli, jag tror hon är 2 någonting. Dryga 2. Och det är bara någon timme kvar så börjar det skymma här så att... Jag ska... jag åkte upp förresten och befinner mig på högsta punkten. Där ska vi se. Där är jag. I masten. Så. Ja. Jag vill inte så mycket mer att säga. Kanske annat än... Nej. Jag kan inte hålla på att babbla i onödan. Det har jag gjort tillräckligt idag. Nu ska jag åka ner. Och så ska jag plocka ur den här fågeln. Och så sen så ska jag... dricka en kopp kaffe. Och åka hem. Så är det. Så får det bli. Jag gör inget mer försök nu. Såvida jag inte får någon infall på vägen ner. Men jag tror inte det. Ja, tycker ni videon var bra så får ni väl trycka tummen upp nere här och prenumerera på kanalen om ni vill det. Så ses vi nästa gång. Hej då!